skrev den när vi var unga och bittra. Nu är vi gamla och bittra. Den brukar väl inledas av Mr. Hans Järvik. Den handlar om allt skit som händer i världen. Om man lyssnar på nyheterna och det är bara elände. Men i nu för tiden så är det mycket bättre. Nu är det bara goda nyheter från världen, eller hur? Det heter Turn Off The News. We'll be right back.
Så jävla roligt att vara tillbaka här. Vi hinner en låt till.